vi tar och lämnar presskonferensen och istället så låter jag dig Jens berätta. Vad tyckte du om Tobias Sanas ursäkter? Han är ju väldigt ångerfull. Ja, det är han och jag tycker det är rätt att vara i den här situationen. Han är ett föredöme för många ungdomar och på någon vänster så är att hämnas tillbaka eller försöka ge tillbaka inte rätt medicin. Så jag tycker det är snyggt. Jag tycker jättefint att han säger att hatet ska inte få övervinna hans kärlek till fotbollen. Jag tycker det är jättefint att han säger att han kommer att spela på Gamla Ullevi igen om möjlighet ges. Och att han kommer att ta sitt straff och acceptera sitt straff. Jag tycker det är rakryggat av Tobias Sanna att ställa upp. Sen ska jag bara kort bara vilja säga att jag tycker det är ett bra sätt som IFK Göteborg har agerat på också. Man har dels backat upp Tobias Sanna och sagt ber om ursäkt för det inträffade, men att man tar fullt ansvar för det som skedde och man gjorde det tidigt och man gjorde det rakt över hela linjen från ordförande till sportchef till tränare till Sebastian Eriksson. Läs hans inlägg på Instagram, det är strålande bra alltså. Så det är många som har agerat bra inklusive Tobias Sanna här idag. Förhoppningsvis kan det bidra till att vi kan hantera den här svåra frågan på ett så bra sätt som möjligt.